Hej hej, idag så ska vi träna lite balans. Vi ska börja med vårt högra ben. Är ni redo? Vi ska försöka stå på det i 20 sekunder. Klara, färdiga, kör! Nu så ska vi gå upp i yogaposition på samma ben. Klara, färdiga, kör! Och så byter vi ben. Vi provar först att stå på vänster ben. Klara, färdiga, kör! Och även här försöker vi gå upp i yogaposition. Klara, färdiga, kör! Nu kommer en utmaning. Vi ska stå på högra benet igen, men vi ska försöka blunda. Du ska sluta ögonen helt. Klara, färdiga, kör! Och så byter vi ben. Kom ihåg att blunda helt med ögonen. Klara, färdiga, kör! Mycket bra jobbat allihopa!